Albin Kjarge Moji Boats tillbaka med en ny båtgenomgång på inget mindre än en helt ny 2020 års Nitro Z19. Z19, det är en grymt bra storlek som är populär bland många duktiga predatorfiskare. Daniel Nilsson, Tim Westin, Oskar Wilnersson som är med i vårt Moji Boats Pro Team, Mattias Holgersson i Rappala Suffix VMC, för att inte nämna, för att bara nämna några fabrikat som han jobbar med. Och även Viktor Söderberg som är med i teamet har rattat en Z19. Det är en båt som är grymt stor i sjön, men den går fortfarande att lasta på en enkelaxlad trailer, vilket gör att den är lite lättare att hantera än de största nitrobåtarna som man behöver ställa på bogesläp. Det jag säger är att den är stor i sjön, men kanske inte så stor för övrigt. Ja, det är en av attributerna som är bra för en bassbåt. Det är just att de är relativt låga i friborden, lätt att komma åt utanför eller utifrån när de står på trailer. Slimmade, de blir minimalt med vindmotstånd när man kör dem på trailer. När man kommer ner i vattnet så har de otroliga sjöegenskaper, otrolig stabilitet. Och sen så många andra grejer som till exempel stuvutrymmena som är massiva. Motorstyrka som heter duga. Det är bara några av grejerna för att nämna en Nitros bra egenskaper. Z19 är 589 cm lång. Den är 238 cm bred. Väger 839 kilo. Bara båt helt enkelt. NVT-skrov, Nitro Vortex Technology med RPS, Rapid Planing System. Låter väldigt fancy, men det har en grym funktion. NVT-skrovet, det har faktiskt en ganska rejäl bottenvinkel på hela 16 grader i bak. Och nu minns jag inte exakt hur många grader fram, men den är riktigt vass. Just den här båten har en så kallad keelguard man kan välja till. Det är alltså ett, vad ska man säga, hoppilandskydd. Ett stötskydd för glasfibern på främre delen. Men NVT. Jo, paraboliska steglister, parabolic strakes. Vad gör de här? Jo, de får vattnet att rulla och luften också för den delen och lyfter hela skrovet, precis som en steglistkonstruktion gör, fast här ännu bättre. Du får alltså en tunnelrörelse, eller vad ska man säga, ett virvlande i vattnet och luften, vilket lyfter skrovet. Det gör också att skrovet blir starkare, därför att om du har en välvd konstruktion så blir den starkare än en rak konstruktion med vinklar och hårda kanter. Så är det bara. Titta bara hur de bygger broar eller byggde broar för. Välvda och inte raka. Ja, och föreställ dig själva hur stabilt det faktiskt blir när du har så här kraftiga omvända steglister som går ut på sidan. Det är det här som skapar sidostabiliteten. Och dessutom så trycker du ut sjön mot sidorna. Här ser vi då slutet på de paraboliska steglisterna då. NVT-skrovet som formas hela vägen ut. Och här har du, som ni ser, sista delen av det omvända negativa steglisten längst ut då. Det gör att båten går väldigt fint i sjön i manövrerbarheten. Greppar otroligt, otroligt bra i svängar. Och det lyfter skrovet, vilket gör att det kan nå otroliga toppfarter. Det är i kombination givetvis med det vi kallar för en pad då. En plattare yta som är längst in under där skrovet planar på i högsta fart. Men om man tittar lite snett bakifrån så ser man att det finns ändå vinkel i det här skrovet. 16 grader som sagt tillbaka. Så de är inte helt platta som många tror. Det är någonting som man kan luras av om man tittar på dem för första gången. En bassbåt, de är platta ut. De går ingen bra i sjön. Aj, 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 så fel. Ja, och här under ser vi då RPS, Rapid Planing System. Och vad gör det? Jo, det skickar vattnet snett upp, rakt upp mot propellen. Vilket gör att vi kan ha propellen och motorn högre upp i förhållande till lägsta punkt på skrovet. Du har alltså som en liten kanal här. Och det gör ju liksom att vattnet, eller friskare vatten, kan strömma mot propellen utan att det är för mycket turbulens i det. Det gör att du får upp båten fortare upp i plan helt enkelt. Och givetvis då kan höja och hissa motorn högre upp med en manuell eller en hydraulisk jackplate. Eller bara faktiskt montera motorn högre upp. Just den här båten har en hydraulisk jackplate och det rekommenderar vi till en Z19. Att ha en 8-10 tums hydraulisk jackplate för optimal performance. På den här Z19 så sitter en Mercury 200 Pro XS, nya V8-plattformen. Morrar riktigt gött. Vi har ett Torquemaster-växelhus med lågt vattenintag, vilket gör att man kan hissa motorn högre. Precis som på Evinrude G2-orna, lågt vattenintag. Man kan hissa högre, man kan använda lite mer ytskärande eller lyftande proppar.
Rostfri propp på den här. Vi har dubbla tallon. Ja, nu har jag en powerpull-keps på mig. Men dubbla min kåta tallon 15 BT. Det här är längsta modellen. Den här kunden som har köpt den här båten vill kunna ankra djupt. Alltså ner till hela 4,5 meter med de här. Och det funkar faktiskt jättebra. En sak till jag vill nämna om skrovkonstruktionen är det som vi kallar för anti-splash transom. Det innebär helt enkelt att det skvätter inte upp så jättemycket vatten när man saktar ner och går ur plan. Det är tack vare de här rundade bakre delarna. Det finns liksom inte så mycket yta på akterspegeln på Nitro som är platt. Utan mer välvt och rundat, vilket gör att vattnet helt enkelt lätt glider av åt sidorna. Så kan man säga. Vi går vidare från akterspegel lite längre upp. Här har vi hydraulslangarna till en utanpåliggande standard C-Star-cylinder. Vi har riggingtubröret färdigt från fabrik, kommer det så här. Skulle vi montera en Everroad G2 på så hade vi dragit de här slangarna. Vi hade åtminstone monterat en motor med DPS, en 200 HO till exempel. Så hade de här hydraulslangarna hamnat i riggingröret och gått rakt in i motorn. Så det hade varit super clean rigging. Här har vi satt powerpole, höll jag på att säga, förlåt, tallonkablaget in genom en snäcka här. Sitter skitsnyggt där, cleant. Vi har en badstege bak som vi kan fälla ner så där. Vi har grabbräcke, vi har BT-pucken till Ultrex-motorn som sitter fram, som vi ska titta på senare. Vi har ett fäste eller en hållare för lanterna, bakre lanterna. Och inte att förglömma, om vi tittar lite längre på sidan här. Upp- och nedfällbara knapar kommer på Z18, Z19, Z20 och Z21. Bakre spindäck, stort, rymligt, som på alla Nitro-båtar. Vi har batterifacket bak. Man får med en låda och ha lite verktyg, extra propeller till elmotorn, kanske tampar och så vidare. Här inunder, jäkligt mycket plats för att ha batterier. Startbatteri, och nu är det faktiskt förbrukning på den också i den här båten. Funkar galant med ett 100 Ampers AGM-batteri. Skulle man dock få batteritorsk och bara ha ett batteri så rekommenderar vi att man absolut ska ha en litium powerbank eller jumpstarter med sig. Här sitter två stycken litiumbatterier till elmotorn, 24 volt. Roypow R1200 heter de. Sålt jättemånga av dem, använder dem själva. Supernöjda. Laddare sitter också monterat lite längre in i under bakre däck här. Huvudströmbrytare sitter också där. Och vi har även plintar för att koppla på tillbehör. Färdigt från fabrik. Här på styrbord och babord har vi de här välkända Nitro-boxarna som man kan ha 3700-boxar i eller bara övrig förvaring. Dessa kan man ju då lyfta ur, ta med sig hem. Vi brukar ha extra såna här på lager. Superbra att ha. Superlätta att ta ut. Nytt för 2020, ingenting som jag har sett tidigare, är att det finns en vajer som håller de här luckorna på plats. Vilket är väldigt trevligt. Speciellt om man sitter på sätena fram och böjer sig bak och ska ta öppna och stänga. Då är det lätt att de hamnar för långt bak så att man inte når. Men nu stannar de i det här läget. Livewells. Ja. Dubbel. Helt skilda. Man kan ha vatten i ena, torrt i andra om man vill det. Har man en... Är man två stycken och vill hålla isär sin fångst om man fiskar abborre och vill sumpa dem till exempel, så kan man köra en i varje. Suveränt. Ett bra tips också när ni går i riktigt grov sjö är att fylla den sida av livewellen med vatten där ni har läsida. Så har vi till exempel vind snett från babord så brukar jag fylla livewellen på styrbord för att få lite mer vikt på styrbordssidan för att hålla uppe skrovet. Det gör ganska stor skillnad när man går i riktigt grov sjö. Här har vi hållare för hov. Sitter en försänkt del bakom sätet här som man kan trä in en stor hov. Jag skulle väl inte säga jed-size hov, men om man fäller ihop en ihopfällbar monsternet till exempel så funkar det att få ner den där. Sen har vi även en polyrod strap på sidan här för att hålla spön som är till passagerare till exempel. De passar ju med buttarna rakt ner förbi där. Även här har vi ett utfällbart förvaringsfack som är tillval. Perfekt. Den här båten har endast en konsol. Man kan ju köpa till en extra och den kan man ta av eller på. Fästena är förberedda. Superenkelt. Sätena. Nitro C-Core-säten som är
helt fantastiska. Supersköna att sitta i, bra stötdämpning. Även fast de är stumma och sitter rakt emot en bänk och inte på en pedestal, så är det inte så att det blir hårt när man kör i grövre sjö, helt enkelt. En lucka som man även kan köpa till ett extra säte till att sätta här ovanpå om man vill då. Det då. Tanken sitter här under. Här kan man lätt inspektera sensorerna och flottören om man behöver göra något jobb där. Grabbantag på sidorna på sätena. Vi har den nya Z-konsolen framför oss. Ja, den här är helt nyuppdaterad. Du har glasfiber, eller flakes snarare. Den här färgen på båten man väljer som primärfärg eller invändig färg. Den kulören kommer också vara i konsolen emot dig. Så man får den att kännas lite mer levande helt enkelt. Sen är den aggressivare i vinklarna. Jag har själv testat den här båten ute på sjön. Jag kan säga att även fast de förra modellerna på konsol och rutor var bra vindavvisning på, så är de här bättre. Det var helt sjukt kan jag säga. Vad bra de styrde av vinden. Så nya Z-seriens konsoler, det är tummen upp på dem. Lite snabbt bara. Smartcraft-instrument, 2 stycken till Mercury-motorn. Vi har en startspärr till Mercury-motorn. Vi har en voltmätare. Vi har en liten LED-indikator för om länspumpen går igång. Tack vare eller på grund av nivåvakten som tippar upp eller känner av att det är vatten i skrovet. För den här båten har både en automatisk, alltså då nivåvakt, och en vanlig bilge pump. Och den vanliga bilge pumpen kan man sätta igång på knappen där. Sen för övrigt har vi ju då den välkända tutan. Vi har dimmer för att kunna höja och sänka belysningen i konsolen och i de här panelerna. Vi har livewell-reglage eller livewell-knappar. Fill vänster, fill höger, eller styrbord, babord som det heter. Och recirkulation i mitten här. De här två för att spola ur vattnet ur livewellen eller för att spola runt det i livewellen för att behålla vattnet som finns i dem och inte ta in vatten utifrån om man till exempel har trailat upp och har kvar vatten i dem. För att titta lite på sidan här. En stereo som tillval i den här båten. En kicker stereo. Vi har högtalarna sitter framför kylfacket. Tillbaka till sidan här. Vi har de här spjällen som man öppnar livewell-tankarna med. Är de open, ja, då kommer det komma in vatten i livewellarna när du ligger still. För att det finns alltid så pass mycket vikt i båten så att du kommer trycka upp vatten genom rören. Men om man har de här stängda, closed, ja, då kommer det inte komma in något vatten utifrån. Så det här funkar ju då bättre än lite billigare, enklare livewell-system där man behöver plugga inifrån. Här stänger du via de här reglagen och det är en vajer som går rakt ner till spjäll då. Tillval ventilation i främre delen av båten. Alltså alla fack på framdäck har 12 volts fläkt. Och startar man igång den där, då kommer det att cirkulera luft i alla stuvfack fram. Någonting som jag vet att Mattias Holgersson och Daniel Nilsson är extremt förtjusta i. Här har vi även en hotfoot, i det här fallet digital, därför att det här är då en DTS-motor, Digital Throttle and Shift, från Mercury. Så den har ingen vajer utan det går med en kabel helt enkelt. Och då kan man ställa från, genom bara en knapptryckning kan man välja att ha handreglage eller fotpedal. Mycket smidigt. Så funkar det även på Evinrude-motorerna. Där är det bara plug and play, skruva ner plattan i mattan höll jag på att säga. Ja, det ska man ju faktiskt. Och man kan trycka med en handtryckning på reglaget eller i Evinrudes fall på instrumentet och välja fot eller handreglage. I den här konsolen plats för att flashmontera en 12-tummare. Och i det här fallet en HDS 12 ifrån Lawrence, nya live-enheten. Här har vi då det välkända kylfacket. Isolerat bakom plasten. Håller is väldigt länge om man nu vill ha det. Jag brukar slänga ner någon kylklamp då och då. Förvara käk här i faktiskt. Papperskorgen. Många som gillar den. Supersmidigt. Det är inte alla som använder som papperskorg. Det är många som använder den även att förvara beten i. Helt suverän. Slänga ner de betena du har använt under transport. Eller de betena som du ska senare på kvällen lägga ner tillbaka i lådorna. Vi har 2 mugghållare och verktygshållare på sidorna. De är superbra de här för att de är lite längre ner än vad själva förvaringsfacken är och själva höjden på spindäcket. Så att även fast man sätter ner tänger och sånt så är de inte speciellt mycket i vägen. Speciellt inte på den sidan som du har konsol. Och hade du haft dubbla konsoler så hade det varit samma sak här. Det ligger väldigt skyddat. Jag använder själv de här mugghållarna till att lägga beten i. Just de ligger kvar i hyfsat bråkig sjö och hög fart faktiskt. Förvaring på sidorna. Och vi börjar med babord.
Och i det här fallet så har vi inget tillval spögalgar eller spöupphängningssystem. Det går att köpa från fabrik så att man kan sticka in spöarna i tuber och hänga upp galgarna bakom. Här är det helt öppet. I det här fallet så ligger en extra stol här. Ja, och i styrfacken så har vi även LED-belysning som man kan tända och släcka genom en knapptryckning. Mittenfacket, och det är här vi förvarar alla våra beten och tillbehör. Här har vi indelare för att få lite sortering på beteslådor och så vidare. Vi har stora sidofack för boxar, vi har verktygshållare på sidorna och mugghållare. Vi har ytterligare här ett ljus. Här ser vi en av fläktarna, två, tre. Här går fläktsystemet, eller sitter det integrerat i båten helt enkelt. Ja, vad mer ska man säga om det här utrymmet? Det sväljer väldigt mycket grejer. Det är supertrevligt. Här är en av fördelarna som jag själv tycker är helt suveränt med just en glasfiberbåt och en bassbåt och en nitro i det här fallet. Det är ju de här förhöjda, gjutna läpparna som gör att vattnet aldrig kommer in i styrfacken. Man får leta länge för att man ska kunna hitta den här funktionen i en aluminiumbåt, kan jag lova. Och det är en av grejerna som fick mig att fastna för en bassbåt och en nitro från första början. Något jag vet våra kompanjoner och teamkamrater också gillar skarpt. Arbetsplatsen är ju längst fram i en bassbåt, som många har förstått. Det är här allt sker egentligen. Och vi rekommenderar ju skarpt wire-styrda eller fly-by-wire-styrda elmotorer, såsom min Kota Ultrex i det här fallet. Lawrence Ghost till exempel, som är en liknande variant. Här styr vi alltså med en fotpedal. Och om vi drar igång det här systemet och fäller ner motorn, så ska ni få se hur snabbt den här maskinen jobbar i skarpt läge. Nu fäller vi inte ner den hela vägen, utan jag håller den här på spänn. Det finns liksom ingen motor med elstyrning som en Tirova eller Motorguide XJ5 eller något som kan reagera så här snabbt som en Ultrex eller till exempel en Lawrence Ghost kan göra. Detta gör att du har total kontroll över båten och över driften hela tiden. Supersmidigt. Sen kan ju också min Kota Ultrex styras med en traditionell iPilot fjärrkontroll eller iPilot Link. iPilot Link då, om man har Hummingbird instrument också för övrigt. Nu sitter det Lawrence grejer i, men det går att styra. Lawrence Ghost, som är den nya varianten på Lawrence tappning på den här moderna typen av wire-styrda motorer, funkar givetvis då med Lawrence. Här i fram har vi ett flashmonterat HDS 9 Live, nätverkskopplat till ekolodet, eller förlåt, enheten som sitter i konsol. Så allt du ser i bak, inklusive det som givaren ser, ser du här fram. Verktygshållare med en sån här, vad kallas det här för, Erik? Gummiband. Ett gummiband. Verktygshållare med gummiband, så du kan fästa dina verktyg och att de inte ska flyga av. Och mugghållare i fram. Här har vi också trim och tilt för stormotorn upp och ner. När man har DTS-system som är digitala på de här motorerna som G2-orna från Evinrude och Mercury V6 och V8-plattformarna, då måste man ha tändning på för att de här ska kunna höjas och sänkas. Ja, och med en knapptryckning här så tänder man även babord och styrbord, lanterna här styrbord då. Ett tillval som många väljer till just Z19 och som kommer standard sen på Z20 och Z21, det är det som vi kallar för anti-fatigue mat. Och det är ju egentligen en tempurmatta, en mjukare matta som sitter här i fören, där man som mest står, vilket gör att det blir väldigt mjukt och skönt att stå under långa dagar. Här är ett tillval som vi faktiskt inte sålt så mycket av, men just den här kunden har valt att beställa det till båten. Och det här är någonting som vi verkligen, verkligen gillar och kommer att beställa hem fler av. Det är Locker Bar från TH Marine, och det är helt enkelt en stång som är låsbar. Man fäster två stycken infästningspunkter, en på vardera sida. Skjuter ut teleskopiska delen, hittar närmsta hål och låser med ett stort hänglås. Detta gör att du inte kan öppna något av de främre styrfacken utan att behöva bryta sönder hela relingarna, eller såga ur det så att säga.
Ja, självklart är ju ändå alla lucklås, åtminstone på stuvfacken fram och även sidofacken bak, låsbara med vanlig nyckel. Men den här lockerbaren gör det ju rätt mycket svårare för inbrottstjuven att ta sig in om man har mycket fina spön, eller många fina spön och mycket fina beten. Det här, det var då en 2020 års Nitro Z19 som vi har gått igenom. Vill du veta mer? Vill du ha en offert? Gå antingen in på vår jättefina nya hemsida och lägg in en offertförfrågan där, eller mejla till info@mojobots.se så kommer ni få en offert för oss. Ring oss gärna också. Numret finns säkert inbäddat någonstans här eller i beskrivningen nedan om ni vill veta mer specifika frågor, om ni inte gillar att sitta framför datorn. Ni får jättegärna ringa.